Västerviks ishockeyklubbs sändningar presenteras av Meka, Cederqvist Fastigheter, Actic och Västervik Framåt, marknadsföring av varumärket Västervik. Ja, det är nedsläpp och det är igång i matchen här mellan Västervik och Modo. Ni är varmt välkomna hit. Därifrån Pierre Kelius och Ullman tar den sen. Målskytt i den senaste matchen, Ullman. Här är det nära igen och där blir han målskytt också i den här matchen. Erik Ullman och det är 1-0 för Västervik. Ja, riktigt målhet just nu, Ullman. Nolinder, Enström. Olofsson kanske med skottläge, lägger en passning och det är så tjusigt när Modo kvitterar och gör det genom Kim Rosdahl. Kommer med fart. Västfält var inte hittade rätt här. Hittas det rätt istället och det är Erik Nyström som omedelbart återger Västervik ledningen. Helt poängmässigt är Jonathan Jonsson som har gjort poäng i 6 raka matcher här nu inför kvällen. Här kan det bli en möjlighet i numerärt underläge. Och det är 3-1 i boxplay. Jakob Bjärselius. Och hemmalaget drygar ut Bjärselius med sitt första mål för säsongen. Numerärt överläge från honom. Nolinder. Ja, nu får de det uppställt direkt här, Modo. Och där är det mål och det är så snyggt. Andra målet i matchen för Kim Rosdahl. Ja, behöver de inte särskilt lång tid på sig i powerplay för att reducera. Här kan det bli 2-1 läge. Passningen kommer också och där sitter 4-2. Viktor Öhman. Ja, vid båda modomålen i den här matchen så har det kommit en kvick replik kort efteråt ifrån hemmalaget. Olofsson. Nolinde kan få chansen. Han vill passa den vidare och han håller den. Eller, den glider faktiskt in. Den glider in under Adam Vaj. Och Modo reducerar. Viktor Berglund. Björklund. Spelar Hjälvert. Björklund igen i mål. Henrik Björklund kvitterar. Och Modo har kommit tillbaka. Kommer tillbaka till lika läge. Hedberg. Och här är det riktigt öppet och det är 5-4 för Modo. Patrik Karlqvist. Modo har vänt på matchen. Vänt underläge 4-2 till 5-4 ledning. Finns med en sista chans. Vem ska ta det avslutet? Måste komma här. Ja, det är så nära. Men det vill sig inte för Västervik. Och pucken blir fastlåst och matchen är slut. Matchen är över och Modo vinner för 7:e raka matchen. Vänder underläge här.